Varsågod. Vilken roll spelar vuxenutbildning i ditt liv och var det så viktigt i det? Ska jag börja? Ja, jag kanske kan berätta angående vuxenutbildningen varför det är viktigt om jag berättar min egen personliga berättelse. Jag kom till Sverige som 20-åring och började arbeta inom vården, eller i vården, kanske städa, om man kan säga, på ett sjukhus. Och där jobbade 3 år och ganska fort jag insåg att det, jag vill vidare. Det är inget liksom ganska roligt jobb för länge, i längden i alla fall. Och efter ett tag så sökte jag mig till vuxenutbildningen, först till komvux, som jag tyckte inte alls om, och sen vidare till folkhögskolan och faktiskt i denna samma skola som hade precis startat här i Angered. Och då pluggade jag så att jag fick gymnasiekompetens och jag sökte inte direkt till universitet, men några år senare sökte jag till en kurs och jag tyckte nej, nu hade det öppnat en ny värld för mig. Och därför tycker jag att det är väldigt viktigt att det finns vuxenutbildning. Alla har en annan chans, för jag tyckte inte alls om skolan när jag var i mitt hemland Finland. Jag tyckte det var tråkigt som fanns att gå i skolan. Så det är jätteviktigt. Och våra skola, om ni tänker er att nu har jag arbetat här